Darin, berätta, varför är du här ikväll? Det är en sån här viktig grej som, alltså, som jag gärna ställer upp på. Som jag tycker, ja, det är bra att ta upp liksom och uppmärksamma det. Eftersom det är så vanligt och det är många som drabbas av det. Så för mig är det självklart att ställa upp. Har du någon liksom personlig koppling till någon som har drabbats av cancer eller liknande? Jag har ju det. Det var ju länge sedan nu. Men, ja. Är det någonting som gör då att man extra gärna vill ställa upp på en sån här grej? Att man kan ha en personlig koppling eller? Ja, det är klart att det står ju en mycket närmare när det är så. Men det är ändå viktigt såklart. Men ja. Tänker innan idag kom ju också beskedet med David Bowie att han har gått bort i cancer. Hur reagerade du på det? Jag var chockad, för jag visste inte att han hade det. Det är otroligt sorgligt. Men samtidigt så känner jag liksom att jag mer vill liksom täcka tillbaks på allt bra som han har gjort och liksom som han har gjort för musiken, popmusiken. Och det är så mycket grymt, det är så många grymma låtar och en riktig trendsättare liksom, så att jag minns tillbaks istället och är glad för det han har gjort. Är det något speciellt så musikaliskt minne där som ligger extra varmt om hjärtat? Ja, just Heroes är en sån låt som har funnits där liksom, som jag själv har lyssnat på mycket. Och just det där att han vågade liksom stå ut och köra på sin egen stil liksom. Något som inte var så populärt liksom, som hans grej. Och han stod för det och gjorde det hett. Det tycker jag var coolt. Är det en typ inspiration för dig eller hur? Jag tror att det är det för de flesta som håller på med popmusik. Han är ju liksom, han är en av dem som verkligen har format dagens stil och musik på något sätt. Tack så jättemycket. Tack själv.